tränade in en låt igår, men vi har ändrat oss. Och det säger han nu. Och ja. Han är 19 timmar gammal och de vet inte om. Han står som ett frågetecken här nu. Men den snor jag alla, i varje fall. Ja, det är bra att veta det. Ja.